When you wear this sweater, you know what you're in for. Det är Farsta Team 10 mot mammorna, Niklas. Oh. Vad tror du väntar? Morsorna. Man vet att mammorna är de som bestämmer hemma. Och möter man mammorna så måste man spela tufft mot dem men ändå hantera dem sådär. För annars får man ju ingen käk hemma. Var är då? Nu släpps pucken, hörni. Det blir intressant möte här. Morsorna, vet du. Fight, fight, fight that puck! High! High! Will, will, will! High, high! Everything at the net, boys! That's what they're doing! They're skating, we're not. That's the difference right now. Come on, boys. Hockey is just a game played by two teams on a sheet of ice. But in these two places, you won't find anything that feels more like home than the game itself.